True British. Klockan är 34 och Aisel fick för en minut sedan 10 minuter på sig att göra ett beat. Så 43 ska det vara klart och vi ska filma hela gången. Hur går det Aisel? Är du klar snart? Det går 22 sekunder på filmningen. Och som ni ser behöver ingen MP5 eller MPD eller MP3 eller MPC eller vad fan det heter. Utan jag kör med Mr. Magic Fingers. Det ser jag här nu. Så ska vi se. Lite. Så gör vi. Kommer alltid snett. Skål. Fräck. Men 2,1 är fräckt. Nu går vi över till den melodin vi ska ha. Bampa rampa rampa. Bampa de bampa rampa. Vi kör. No, it doesn't work that way. Så jag tar inte vad jag har min mapp heller. Alltså, tre minuter har passerat nu, Ice. Jag har inte alls. Du har ju visst det. 33 börjar ju klockan är 36. Din mapp ligger på. Där. Och så new ones. Och så drar vi bara in en jävla snäpp i samma måte. Nej, kan det inte ta. Ska du göra en sample? Klart jag gör en sample. Det tar vi. Kör på här. Snart är jag klar, hoppas jag hinner. Bara några minuter på mig, men jag ska köra. Ice. Yes. Du vet om det, så när folk ser att du gör beat så här snabbt så kommer de bara vilja lägga en 20-lapp på det. Jag vet, men det är fångest, men man får ta. Knappast bättre för att jag gör det snabbt. Men jag kan göra det så att ingen annan fattar. Så ska vi lägga lite bounce på. Ska vi se den snabbare här. Nej, ta bara vanlig bounce. Varför kör du med sequence in the racket? Kör. Mm.
Turkish record. Är det 4 minuter på dig? Sham, nej, vad har jag gjort? Du gjort? Nej, det kan jag inte. Så. Sen gör vi så. Chop. Drar vi den. Så. Sen drar vi så. Sen gör vi. Där. Så. Sen gör vi så. Och sen gör vi. Så. Det är så. Sen gör vi. Där. Så. Sen kör vi. Vänta, jag glömde lite bild. Vänta lite. Så och så och så och så och så och så. Alltså, jag funderar på att du sa faktiskt ett helt beat. Det här var bara en vers. Men det funkar. Sammanlagt tid var 8 minuter, så det är fan props på det. Peace!